Jag vill börja med att tacka för att jag får lov att kommentera det. Detta är ju en oerhört viktig rapport som Riksantikvarieämbetet har fått i uppdrag att titta på, det vill säga hur skolan och kulturinstitutioner både samverkar men också hur man ska kunna samverka framåt. Detta är något som jag personligen brinner väldigt intensivt för. Jag är till och med i min bakgrund gymnasielärare, så det här med skolan och museerna, det ligger mig varmt om hjärtat. Och jag tycker när jag läser igenom rapporten att den är väldigt bra. Den kommer fram till väldigt viktiga slutsatser, men den pekar också på eller det pekar också på slutsatser som är väldigt viktiga att vi tar med oss framåt. Jag tror starkt på det Lars Hambraeus säger i sitt förord. Han säger bland annat att genom samverkan, dialog och erfarenhetsutbyte. Och de orden är ju jätteviktiga att ta med sig framåt. Det han också pekar på, som jag också starkt vill betona, det är ju elevernas behov av kulturinstitutionerna. Det är ju bara genom kulturinstitutioner som elever kan på ett sätt uppleva det förflutna, det vill säga dåtiden, för att förstå sin samtid och forma sin framtid. Så det är otroligt viktigt. Samtidigt så finns det ju också delar i rapporten som är oroväckande, som man har tagit fram och pekar på. Och det är ju bland annat det här med att alla elever inte har samma tillgång till kulturarvet. Också att inte man nyttjar dem i den fulla utsträckningen som man kan göra. Bland annat att det fortfarande finns lärare som inte vet att museerna har digitala lektioner till exempel. Och att det också saknas strukturer när det gäller samverkan mellan skolväsendet och kulturarvsinstitutionerna. Där ser jag framför mig att vi verkligen ska sätta igång med ett intensivt samarbete och samverkan. Jag ser ju också flera delar i rapporten där vi som riksförbund, det vill säga Sveriges museer, både ska ta till oss det som sägs från lärarna, men också se till att det faktiskt blir skillnad genom den här rapporten. Det finns ju, om man tittar juridiskt, jag är också nu, om jag nu ska säga att jag har fler bakgrunder, så är jag ju också jurist och därför brinner jag också väldigt mycket. Vad står det i skollagen? Vad står det i läroplanen? Men samtidigt, parallellt med det, vad står det i regeringsformen? Och vad står det i museilagen? Och i alla de lagarna och förordningar som jag nu nämnde så står det ju tydligt att man ska främja. Jag kan till exempel titta på vad som står i grundlagen. I grundlagen så står det att det ska vara rätten till kulturen. Det ska vara grundläggande mål med kulturell välfärd. Och i museilagen att museerna ska bidra till samhället. I läroplanen så står det också att man ska främja elevernas lärande, men också att komma ut och få det liksom på alternativa platser. Och där är ju museerna, tycker jag, en självklar roll och en självklar plats. Det som är också väldigt tydligt i rapporten, tycker jag, det är ju att man har kommit mycket längre i de nordiska länderna när man, om vi då kopplar det här till juridik. I både Norge, Finland och Danmark har man tydligt skrivit in på olika sätt i deras lagstiftning att eleverna ska uppsöka kulturinstitutioner. Det finns till och med i Danmark inskrivet i skollagen att det är skolan själv som ansvarar för att faktiskt uppfylla det vill säga att man ska gå till exempel till ett museum per år. Och att det är skolan som blir fälld om man inte gör det. Det vill alltså säga att skolan måste ta det ansvaret. Men man har också byggt upp en samverkan, en struktur i Danmark. Så att man ser till att skolan har en myndighet som samarbetar med museerna för att detta ska bli möjligt.
Och det är ju så att det blir liksom mumma för själen när man läser det. Och då, det skulle ju vara fantastiskt tycker jag om vi skulle kunna gå åt den riktningen. Vi tar ju upp det att behovet av strukturer som du också nämnde tidigare så vi behöver stärka strukturer på alla nivåer egentligen. Och där finns ju också huvudmännens nivå, tänker jag. Där till exempel kommuner och regioner finns med. Och där finns det ju jättegoda exempel på både kommuner och regioner i Sverige som har gjort mycket för att underlätta samverkan. Men där finns det nog också mer att göra och mer att inspireras av, tänker jag. I de exempel som finns. Jag håller helt med dig. Och det lyfter ni ju också i rapporten. Att det finns ju kommuner och regioner som till exempel jobbar aktivt med att göra gratis transport till museerna. Det är ju ett sätt att underlätta. Och framför allt just det här med att alla elever ska ha rätt till samma kunskap i hela landet. Och är det någonting rapporten också lyfter är ju behovet att komma till ett museum just för att motverka segregation. Tidigare var ju skolan en mötesplats för elever med olika bakgrund och olika förutsättningar. Det är det ju inte idag. Och det pekar ju rapporten på också att det behövs fler mötesplatser för eleverna för att möta detta. Och man lyfter ju just museerna som en sådan mötesplats. Så det tycker jag är otroligt, det är såklart ledsamt att läsa att det är så, men det är ju också otroligt positivt att man lyfter fram det i rapporten, för då får man ju också verktyg att jobba framåt med detta, vilket är väldigt viktigt. Det rapporten också lyfter fram, det är ju då den andra sidan, man måste ju alltid sätta spegeln mot sig själv, men vad gör vi då för att uppfylla det här? Och där har man ju också lyft fram i rapporten olika positiva exempel. Allt från att man har vandrande utställningar, att man har utställningar på andra platser. Men att man också har till exempel skaparlådor eller olika lärlådor som man tar med sig till skolor, till förskolor. För att kunna nå ut med museets olika kunskaper. Det är också utlån av museilådor. Jag var bland annat i Kalmars konstmuseum där det var just såna här lådor som var väldigt viktiga i coronatider att transportera. Och där hade ju regionen också jobbat aktivt med att se till att de här museilådorna skulle kunna komma till skolorna och till förskolorna. För att ändå i en pandemi kunna nås av museernas olika sätt att sprida kunskap. Så det finns ju väldigt många bra exempel. Det finns också minst två centralmuseiorganisationer som lyfts i rapporten. Statens historiska museer och världskulturmuseerna. Som har digitala lärplattformar. Där man också erbjuder andra museer att lägga sina läromedel på den plattformen. Och ändå kan man ju då se väldigt tydligt i rapporten att lärarna saknar, de vet inte var de ska ta vägen för att hitta det här digitala läromedlet. Och att det till och med finns lärare som inte ens vet att det finns. Och där ser jag ju att, om vi nu ska vända spegeln mot oss själv, där ser jag ju att vi som riksförbund har en väldigt viktig uppgift att fylla framåt. Vi ska ta den bollen. Och vi ska verkligen se till att det finns en central funktion genom oss till att man ska hitta det här digitala lärmaterialet som museerna utformar. Och vilket de gör väldigt bra. Så det är ju någonting som jag ser framför mig i samverkan, i dialog med andra institutioner. Såsom till exempel Riksantikvarieämbetet. Spännande. Låter det, tycker jag. Där finns det förutsättningar för fortsatt främjande framåt som vi har kallat det för. Ja, det hoppas jag, eller det ser jag också att det gör. Och det är ju det den här rapporten så
på ett väldigt bra sätt lyfter fram, det vill säga möjligheterna framåt, så att det verkligen blir verktyg att driva de här frågorna.